köttfilé mignon i lit. Och en tung bordeaux till det, tack. Tack. Mm, jag tar detsamma. Tack. Nu är det bara en timbal de sol och ett glas av det vita. Tack. Surmjölk. Skulle jag kunna få en tallrik vanlig surmjölk? Samt en okryddad kalvfärsbiff med potatismos. Tack. Givetvis. Tack. Och att dricka till. På mack. Ivar Kryger. Stor man. Mycket stor man. Möjligen för stor för Sverige. Han är en risk. Inte så länge han håller sig till tändstickorna. Det kanske han inte gör. Hans affärsidé med statslån i utbyte mot monopol är lysande. Det är bara Sverige som är för litet. Den svenska kronan är inte tillräckligt stor i volym. Antalet kronor är helt enkelt för litet. Därav följer att han förr eller senare måste börja agera i dollar. Faller så dollarn så drar...